Flyers för? Ja? Flyers för? Bootcamp. Fattar. Ja, vad gör vi idag då? Samma fråga varje dag. Idag ska vi göra lite allt möjligt. Vi ska gå och träna först. Sen ska vi förbi Fitness Lifestyle. Aha. Och sen ska vi på Söderslaget, thaiboxningsgala. Thaiboxning? Mm. Ja, det ska bli intressant. Mm. Okej, okay, då följer vi med då. Ja. Vi ska göra så här häng med tecken som Robert Aschberg. Häng med. Du har klart med match här i Cage Warriors. Yes. När blev det klart och så vidare? Mm, det är inte 100% klart heller faktiskt, om jag ska vara ärlig. Jag har inte skrivit på än. Du är med på affischen ju. Ja, jag vet. Det är jättekonstigt om du frågar mig. Okej. Okay. Kontraktet ligger faktiskt i min bil. Men jag kommer ta matchen. Vad vet du om liraren då? Han ska vara bra i clinch och ha bra ground and pound och vara stor. Han är 1,86 lång och stark liksom. Så han är nog jättejobbig och om man ska hålla på och mäta styrka med honom, det är nog ingen idé. Ja, vad ska du satsa på då? Men nej, det jag kommer satsa på det är min snabbhet och min explosivitet. Och sen jag tror det här blir hans 13:e match. Och det blir min 28:e, så att lite på rutin, kommer gå lite på rutin, erfarenhet. Och det tempot, de matcher jag bara sett 2 eller 3 matcher man, det tempot som de har hållit i de matcherna har inte varit högt alls. Så att jag tror på att sätta press, liksom visa ett högt tempo från början. Som inte han är van vid. Det är nog det. Normalt har ju du en stil där du brukar avvakta lite grann i början. Mm. Och känna av och så vidare. Så du menar att du ska köra lite annorlunda än vad du kör i vanliga fall? Mm, ja. Jag tror att det är bättre att sätta press från början. I och med att han inte är någon knockout-kille direkt. Han har inte... Han har någon knockout sådär, men han är ingen knockout-specialist liksom. Det är inte att han har varandra match på knock. Då måste man vara försiktig i början. När man möter sådana killar, tycker jag. Det är min personliga åsikt. Alla får ha sin egen åsikt och gameplan. Men jag tror att det är smart att ta det, läsa av liksom, i första ronden. Och sen höja andra och så tredje går fullt. Mm. Nackdelen är ju att ibland så hinner tiden gå ut. Och har man inte domarna med sig, då vet man hur det går. Mm. Hur känner du dig själv? Han är ju hemmakille där borta. Du har 4 senaste matcherna, 3 förlust av dem. Nu senast var det en vinst här. Känner du dig själv lite grann som en underdog? Absolut inte. Av mina 3 sista förluster så är en förlust i mina ögon. Och det var ett misstag som alla kan göra. Det var 30 sekunder in i första ronden när jag åkte på giljotin där. De andra matcherna har jag vunnit. Det är bara att domarna inte har sett samma match. Hörru, det börjar låta lite som Chael Sonnen som kommer in med bältet här mot Anderson Silva. Ja. I rekordet står det i alla fall som förlust. Ja. Så att nu när du går in här, hur känner du? Har du mycket press på dig eller är det bara att gå in och köra? Eller hur går dina tankar? Nej, det är alltid press. Jag har ju alltid mycket press när jag ska gå in. Men det är ingenting som jag inte gjort förut. Liksom. Som sagt, det är min 28:e match. Och jag skulle kunna säga att jag har mött ganska mycket tuffare killar än honom. Så det är ingen... Det är inte mer press än vad jag lägger på mig själv, tycker jag. Okej. Och vi är på väg till Hilti nu. Lördagsträning, öppen sparring. Kommer det vara någon folk där? Jag hoppas det. Nu är det många som har varit sjuka i veckan. En del Putte har varit i Ryssland med Elir som vann. Ja. Niklas Bäckström var i Finland och vann. Grattis till Ilir och grattis till Niklas. Ni är grymma båda två. Nice. Och ja, så en del är skadade, en del är sjuka. En del har varit och tävlat. Så att vi får se hur många som... Hoppas det kommer någon, för jag är ju träningssuggen. Härligt. Ja. Får vi se hur det går. Sen vill jag bara säga till alla som kollar på bloggen att
lördagar är det öppen sparring på heltid. Det betyder att tränar man på Pancrase eller på Fight Zone eller på ja, någon annan klubb i Stockholm som man ändå är välkommen ner och komma och sparra. Och få ett utbyte mot sina vanliga sparringpartners. Det är därför vi har öppnat gjort det här. För att man ska få inte bara sparras med folk som man sparras med på klubben. Varje dag liksom. Så att alla är jättevälkomna och kommer ni att prova. It's the one and only Deagle Double G. Snoop Dogg! Snoop Dogg! Da-da-da-da-da. You know I'm mobbing with the D-R-E. Da-da-da-da-da. It's the one and only Deagle Double G. Snoop Dogg! Snoop Dogg! Da-da-da-da-da. You know I'm mobbing with the D-R-E. Da-da-da-da-da. It's the one and only Deagle Double G. Snoop Dogg! Snoop Dogg! Da-da-da-da-da. You know I'm mobbing with the D-R-E. Da-da-da-da-da. It's the one and only Deagle Double G. Smoke weed every day. Dagens första och enda pass avklarad. Ja, det blir inget mer idag. Det var inte så där köbildning utanför om man säger så. Nej, det som jag sa innan att en del är sjuka, en del har det tävlat. En del är övertränade, eller vad vet jag. Men det spelar ingen roll, det är viktigt att det kommer några. Och de som kommer tränar alltid hårt på heltid. Så att det blir alltid bra i alla fall i slutändan. Härligt. Vart är vi på väg nu? Nu ska vi till Fitness Lifestyle och prata med Chris om han är där. Annars pratar vi med den vackra Anna-Maria. Fattar. Vi ska dit och hämta lite kosttillskott och sådär så att vi är slut på lagret hemma. Varför blir du tyst för? För att allvar grejer. Okej, nu är det dags för en tävling här. Kan ni ställa er bredvid varandra? Det är en tävling här på Visa magrute-tävlingen. Vi kan börja med David menar jag. Här. Oj, bra. Bra ljus. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Så. Oh, sorry, där borta. Och så får vi se facit. Så här ska det se ut. Ja. Det var ju så här också när han spänner. Ja. Nu är det slut. När är nästa tävling, Chris? Nästa helg, en vecka. Ja, vad kul. Vad är det för tävling? Det är bättre än Skandinavia, Alingsås. Härligt. Perfekt. Då får vi se hur det går för dig. Vi får hoppas på en första plats. Ja, det är det enda jag siktar på. Bra där. Det gillar vi.
Ja, börjar vi bli klara här, David? Yes, mot söderslaget. Då drar vi. Music, new shit I deserve. Push myself off for the ledge, I think I got the urge. Finding things when I'm climbing, diamonds and furs, I keep it rugged, they love it. I'm always out in public, boy you used to. You suspect, and balling on the budget. You a leecher, who does that? You're going around the subject, hit the bleachers. You done whack, and you ain't get no love yet. Are you dissing or I'm tripping? This motherfucker listen, offend me with what you spitting. I be going through the system. Get the fuck around me, I don't know you, it's tradition. I'm low like it's a bounty on me. Police are they tripping, I'm making them sick. We all know the remedy. Money over all, wish wrong on my enemy. I'm getting dosed, and the girls go to bed with me. Shorty got the plug, now she going off my energy. Vem har vi här då? Bloggdrottningen. Hatar att ta bilder och dokumentera. Bästa jag vet. Hur står det till med dig, Michaela? Det är bara bra, förutom att jag har en liten klocka. Men det hör ju till liksom. Men det ser bra ut, det passar dig. Hur ser karriären ut? Vad är det som händer här näst? Jag har ganska mycket på gång faktiskt. Förhoppningsvis så har jag en match på hemmaplan om 5 veckor redan. Ja, vad kul. De håller på att leta motstånd just nu. Ja. Sen så har vad är det? Berätta lite mer om det. Det var intressant. Ja, det är en ganska stor gala faktiskt i Linköping som heter Best of the Best. Okej. Och Frida Wallberg ska bland annat försvara sin WBC-titel där. Ja. Och det är en tv-sänd gala för TV4 Sport. Ja, vad kul. Så att få matcha känns ju väldigt stort faktiskt. Härligt. Så att jag hoppas på att få ett bra motstånd och visa liksom, hur pass mycket jag utvecklat sista tiden. Ja, verkligen. Och sen så kanske jag har en match innan dess också. Nere i Spanien, men det är inte riktigt klart än. Men det är en förhandling just nu. Perfekt. Och sen så har jag även en utslagningsfight på gång. Oj! Lite längre ifrån Europa. Aha. Som inte kan gå ut med riktigt än. Inga detaljer än. Det är i vår i varje fall. Så den matchen är väl den största matchen som jag ser fram mest emot. Så att jag har mycket på gång. Tränar stenhårt för att förbereda mig på bästa möjliga sätt. Härligt, härligt. Vi önskar dig all lycka och framgång, Michaela. Tusen tack. Bra. Ja, du. Vad tyckte du om thai-boxnings? Det är kul. Jag gillar inte den här dansen var innan. Det tar sån jävla tid och det är varmt och... Nej, det känns lite utdraget. Det är det enda jag inte gillar. Men annars tycker jag det är bra organiserat. Det var bra matcher. Och sen så gillar jag när det är liten lokal, när det är mycket folk. Det blir bra stämning, bra tryck. Ja, nu är det dags för lunch. Vi har hållit på här hela dagen. Helvete, 5:00. På eftermiddagen äter vi lunch. Ja, kom nu. Vad blir för lunch? Ciao, ciao. Hej då. Vad heter du? Vad gör du? Vad gör du? Kan vi inte skita i båda då? Vad gör du? Vad händer? Jag har ätit snabbt nu. Vad händer, Len? Jag har tränat ett, jag har inte ätit sådant. Ta bort det där. Oj! Bort med paparazzin. Ja, det här är min gata. Vad vill du? Hej, vänta.